Susma. Alla som inte dansar i våldtäktsmän. Alla hela kvällen ingen åldersgräns gäller. Han får inte kassa kvän. Alla som inte dansar i våldtäktsmän. Säg det till en och kompisen. Som inte dansar nu är våldtäktsman. Varför är det konstigt att han? Alla som inte dansar är våldtäktsmän. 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 Alla som inte dansar är våldtäktsmän.